Jag heter Johan Falk, jag är matematiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Tänkte berätta om en uppdatering till kursplanering.se. Du som har använt det förut kommer se en liten skillnad när du hanterar din planering där. Och det är ett sätt att bädda in resurser i kursavsnitt. Så jag tänkte visa att det har blivit bättre och fiffigare. Så om man går till ett av sina kursavsnitt, eller en av sina kurser. Jag har en fysikkurs här, så tänkte jag visa hur det kan gå till. Jag har en del av kursen, ett kursavsnitt som heter Enkla kärnreaktioner. Det går över två lektioner här. Jag tänkte redigera det avsnittet. Klicka på det. Här har vi då första lektionen med enkla kärnreaktioner. Och här är själva avsnittet som lektionen pekar på. Så jag måste gå in på det här avsnittet, precis som tidigare, för att kunna ändra på det. Här står det en beskrivning på det här avsnittet. Och istället för att resurser som tidigare finns i listor, man säger att här har du genomgångar, här har du övningsuppgifter, här har du gamla övningsprov eller vad man har, så lägger varje resurs nu för sig. Och man kan snabbbädda in resurser med en liten dialog som finns här nedanför. Här har jag hittat en video som jag tycker är bra på YouTube som handlar om fusion. Så jag högerklickar, kopierar länken. Här kan jag då bädda in den här resursen, skapa den och bädda in den på en gång. Och då ska jag ange tre saker. Dels en contextual description. Det här är nytt sen den här uppdateringen som är idag, 14 april. Det är en beskrivning som är bra för eleverna som kollar just på det här avsnittet eller den här lektionen. Så att de vet vad de ska göra med den här resursen. Så kanske jag kan skriva här, kolla på den här videon innan lektionen. Det kan vara en beskrivning som är bra för eleverna. Men den beskrivningen är ganska dålig för lärare eller andra elever som kommer hit och kollar och liksom hittar den här videon. Att den heter kolla på den här videon innan lektionen är inte så meningsfullt. Därför finns det också en resource title. En rubrik som ska då vara meningsfull för folk som inte kollar på den, eller inte ser resursen i det här sammanhanget. Så det kan vara en video om fusionsenergi. Det här är meningsfullt när man kollar på lektionen i det här sammanhanget. Det här är meningsfullt om man kollar på den var som helst. Eller ser resursen var som helst. Sen här i reference så klistrar jag antingen in länk. Eller så skriver jag in någonting annat som inte är en länk. Om det inte är en länk så kommer sajten utgå från att det är en bokreferens. Men annars blir det då en länk. Så kan du klicka embed resource. Klick. Så kommer den här länken, den här texten här undersökas. De märker att det är en länk. Och så lägger den till bäddar in den här resursen. Så, vad kan man säga mer? Jo, den här resursen då, den är väldigt barskrapad, innehåller väldigt lite information. Så har du några sekunder över får du jättegärna gå in och redigera den, ge lite rikare beskrivning på den. Om du klickar Edit Resource Page, klick, så kommer du till redigeringssidan för den här då. Ange en källa, är alltid trevligt. Den heter Jameson Daniel tydligen. Jameson Daniel. Och så kan man ange en liten längre beskrivning som är användbar för de som inte vill kolla igenom hela videon men ändå veta vad den handlar om. Den här videon visar historik och svårigheter med fusionsenergi och bla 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 bla. Jag kommer inte spara här. Vi kan se här nere metadata så ärver den här resursen data från avsnittet den är inbäddad i. Så avsnittet hörde till fysik 1A, så det finns med här också. Och det fanns två stycken nyckelord, fusion och fission, med, så de ärvs också. Kanske vi tar bort fission, vad vet jag. Så har vi bara fusion här. Spara. Så har den här resursen blivit lite rikare och därmed lättare att söka i databanken här på sajten. Men det, ja, det är en bisak faktiskt. Så, stora grejen är, du kan snabb inbädda resurser här. Och det finns en beskrivning som är användbar för eleverna i det här sammanhanget. En rubrik som ska vara användbar för alla när de ser den här utanför sitt sammanhang. Det var det. Hoppas vi ses. Hej då!